Välkommen till den här korta introduktionen av två mindre föreläsningar som jag har döpt till Rening av vägdagvatten del 1 och Rening av vägdagvatten del 2. I de här två delarna kommer jag redovisa resultat från väldigt stora försök som jag gjorde för ett antal år sedan. Jag kommer att redovisa och visa för er hur turbiditeten korrelerar till det suspenderade materialet i vägdagvattnet. Jag kommer också visa hur det suspenderade materialet i sin tur är kopplat till metallföroreningar i vägdagvattnet. Och jag kommer även att visa från labbskala till fullskaleförsök i ett idag fungerande magasin. Som jag nämnde så gjordes de här försöken för ett antal år sedan. Och det var inom ramen för ett doktorandprojekt på KTH, Kungliga Tekniska Högskolan. Och med stöd av Skanska och Vägbrotunnelkonsortiet, Trafikverket, på den tiden Vägverket, och Regionplanekontoret här i Stockholm. Med det sagt så hoppas jag att ni kommer att tycka de här två föreläsningarna är intressanta. Ha det riktigt bra och sköt om er. Hej då!